indiska okra och grönsaker på menyn idag. Den är en av de mest goda rätterna som finns. Men vi kommer först börja med att färdas till Indien. Just för att idag så kommer jag ju väldigt omfattande och ingående beskriva hur man lagar riktig indisk mat. Det är lätt att missuppfatta att det är enkelt att laga dessa rätter, men det är det ej. Det tar lång tid att lära sig och krävs en hel del tålamod och tid och kärlek i maten. Man måste gå in med kryddorna med rätt steg, rätt tid, gå upp och ner med värme etc. Men det är så att Indien är ett väldigt bra föredöme för veganism och vegetarism. Dessa djur, ja, det här ser ju inte så roligt ut. Det är det som är grejen. Och därför så, på svenska vegoköket så kommer vi bara använda oss av vegetariska och veganska maträtter. Det här är det vi egentligen vill se. Djuren som lever fritt i solen, fritt på fälten, ligger och vilar och bara njuter och kliar sig. Sover, äter av naturens och jordens härligheter som finns skapat. Det här ska ju inte vara något politiksnack. Och detta är absolut inte ett sätt att försöka få någon att bli vegan eller vegetarian. Men det är så att vi vill bara visa hur vi önskar att världen såg ut och hur vi ser på det hela. Indien är en jättebra förebild som sagt. Och nu med det sagt så kommer vi gå hem och laga riktigt god mat. Så jag kommer visa er idag hur man gör en äkta indisk grönsaksgrej. Det är okra och det är bönor. Så man börjar med olja. Så har vi här en typ av garam masala hel. Men det är lite början. Så det är svartpeppar, det är kardemumma, chili, röd torkad chili och lagerblad. De här ska fräsas ihop i början. Och det är så man gör indisk mat. Att vi vill ju få in alla smaker i början i den här oljan. Som den kommer sen ge maten en otrolig smak. Så vi börjar så. Och samtidigt så går vi in med krossad ingefära. Flesta indiska rätter börjar så här. Det är alltså vitlök som vi har här. Vi använder oftast krossad. Som vi går in med här. Två matskedar. Vi använder aldrig olivolja. Aldrig i indisk mat. Vi använder solros eller raps eller något. En neutral olja. Så att oftast börjar man med de här lite färggladare kryddorna. Och det är oftast chili och gurkmeja. Man jobbar oftast med mellan en halv tesked till en tesked beroende på mängd. Nu ska vi bilda en liten masala som det kallas. Det är en typ av kryddblandning som ska bli som en slags sås. Nu kommer vi också gå in med lök. Så, i med löken. Det är två mellanlök. Så, när det har fått gå typ 10 minuter fått svettas alla smakerna. Gå in med okran. Vi kommer köra fryst. Helst kan ni ta färskt, men fryst funkar lika bra. Ja.
Nu kommer ockran släppa från sig lite vatten, så vi väntar lite. Men vi kommer gå in med lite vatten. Flyger. Och så gör vi så här. Liten touch. Sen tillbaks. Gå även i med två stora händer haricot verts. Så. Det viktiga är, du vet, när ni lagar indisk mat, en riktig indisk mat snackar jag om. Det här är äkta indisk mat som tagit 15 år att lära sig att laga. Det är inte lätt att lära sig, det är många olika steg man måste ta. Stegvis, timing och rätt kryddor, rätt mängd kryddor. Allt måste i rätt tid, så att... Så nu har vi gått i med det här. Och det här håller på nu liksom ta i sig all fukthet från vattnet. Så nu är det rätt läge att gå i med sista kryddorna här. Så det kommer vara, vi börjar med lite salt. Så. Så lägg de här på huvudet. Garam masala. Och inte de här burkarna från affären. Det här, ni går till asiatisk affär, indisk affär, hittar sådana här. Kallas garam masala. Det är mixkryddor här. Kryddblandning mellan... Det är liksom koriander, kanel, nejlikor, spiskummin, fenikol, lite peppar, chili, kardemumma, stjärn, anis, bay, alltså lagerblad, muskot. Det är en hel del det här. Och det är en bra bas egentligen, baskrydda. Så gå i med cirka, alltså, en tesked. Och sen... Det ni gör, kummin, samma sak här. Alla kryddor ni ska köpa när det gäller indisk, köp dem på riktiga affärer. En tesked cirka. Ni fyller inte hela teskeden. Man skulle säga 8/10 av en tesked. Så. Och koriander. Malen koriander. Cirka en 7/10 tesked. Efter detta steg så ska ni gå in med vatten. Cirka en halv kopp. En halv glas vatten cirka. Till ett glas. Så att det ni kommer göra nu, höjer till högsta värme. Och nu är det, det är nu den riktiga magi händer här. Nu har vi gått från lager till lager till lager. Och nu ska allt få gå ihop till ett. Ser ni att vatten, alltså såsen är vattnig? Nu ska det här få koka i hög värme tills den blir klar. Så att, och då är det bara att äta med bröd. Och vi vill få den lite mosigare konsistens. För att det är ofta så grönsaker äts i Indien. Lite mosigare konsistens när det gäller just grönsaker. Inte mos, men den ska vara liksom man kan precis pressa den. Så låt det här gå nu i cirka en kvart. Alla kryddorna ska mixas i, alla kryddorna ska bli ett explosion som ni kan äta sen med bröd och bara njuta. Och det är så här, mina damer och herrar. Det är så att vi vill ju ha autentiska smaker, eller hur? Vi vill känna det riktiga in det. Annars kallas det inte indisk mat. Alltså, det finns såna här kryddburkar från affären. Liksom, från såna här Coop och såna här. Såna här, jag vet inte vad de heter. Ja, de här. Fast i curry, alltså koriander. Alltså indiska kryddor i sån där. Det ska ni... Alltså, vill ni ha riktig indisk smak så går det inte att använda sån. Har ni använt dem så har ni inte smakat riktig mat. Riktig indisk mat i alla fall. Då har ni inte... Då är ni helt på någon helt annan bana. Och tror ni inte mig, testa köp de här. Så kommer ni förstå skillnaden. Så att det är lite information man måste ha. Det är indisk mat, det är kunskap. Det är inte bara kryddor. Det är inte bara mixa hit och dit.
Det tar lång tid att få in. Det tar lång tid. Jag har mycket respekt för den indiska maten, mina damer och herrar. För att jag, det är mitt blod också. Och jag älskar indisk mat, älskar indisk allt. Så att vi kör på det. När det har kokat klart nu är det bara dags för upplägg. Så ingen mer babbel. Låt såsen tjockna till. Nu har det gått högvärme i 5 minuter. Vi går ner och sänker lite till 6 av 9 mellanvärme. Och låt det här puttra. Jag kommer visa konsistensen när det är klart. Indisk mat handlar också om temperaturer. Ibland ska det gå högt, ibland ska det gå mellan, ibland ska det gå lågt. Så nu har vi gått från högt till mellan till att vi kommer gå till nummer 4 av 9. Och låta det smälta in. Så, nu är detta klart. Hur vi ser det klart. Indisk mat, som ni ser här, börjar släppa olja. När oljan börjar komma ut här på sidorna, då är maten klar. Det har gått cirka 20-25 minuter. Stressa inte er mat. Stressa inte indisk mat. Låt den gå. Så vi häller upp här. När allt känns omöjligt, när världen känns helt slut, fokusera på kärlek. Okej, nu ska jag visa hur man äter indisk mat. Lägger lite så. Sen tar vi sån här bröd. Vi håller i mitten här. Ta lite sallad, lök, persilja, lite okra och såna här bönor. Såklart lite chili. Skrapa såsen, skrapa smakerna. Så här ska det se ut, mina damer och herrar. Så ska det se ut. Sen bara äta. Mm.